Gick väl lås? 3 halv 4. Ja. Ja, jag la mig någon. Du ja, jag trodde du också gick och la dig för du såg ett kors liksom. Ja, efter 5 glas vin, ja. Gick jag inte Kjelle, Kjelle låg, jag trodde Kjelle var död. Fan, andade, där var du andade så tyst. Gjorde du det? Du var helt knäpptyst här inne. Jag såg i kors och vingar och han var död. Ja, men ja, och så la jag mig och sen sov jag till, vad klockan var väl 9 tror jag. Och då jävlar var det började regna och det blåste. Och vi trodde att Micke i hammocken liksom bara, för det snudde på orkan. Kjelle jag låg och garvade. Och sen somnade var det fan i torpa. Det enda jag minns i alla fall det är att Viktor önskar att han fiskar gädda. Ja. Bästa jag vet det. Kan man angla med att sätta på de här kalsongerna. Vi ligger och väntar på att vi vågar stå utanför tältet. Utan att dö. Utan att dö, ja. Men nu jag tror att det drog förbi. Nej. Alltså det med det här jättesvarta, det åker åt det hållet. Det var över oss. Idén växte fram när vi var och rekade i norra Dalarna efter bra orörda vatten där vi kunde ha ett bra flugfiske. Alla vi är ju från Dalarna och det skulle vara kul att hitta platser där man kan åka ganska nära. När vi hittade den här platsen så såg vi att det här är det ingen som fiskar. Det var väldigt lite liksom, så här, människoavtryck där vi var och så vi tog oss ner en bit och sen då själva älvflödet blev mycket djupare och bredare. Så då tänkte vi, men här måste vi typ fixa kanoter nästa år och paddla ner och se liksom hur ser det ut. Och så det här ser helt nästan orört ut, så det här skulle vi kunna få ha jättebra fiske och det är nära oss hemma. Vi måste fiska mer här och vi måste utforska mer av sträckorna längre ner. Det är otillgängligt så det kommer inte gå liksom att ta sig ner till fots med mycket grejer utan Då gäller det att använda till exempel kanot eller någonting så vi kan få med oss alla grejer vi behöver. Jag är oftast längre upp i Sverige, upp i Lappland och i norra delen av Sverige och fiskar vanligtvis. Och så fick jag då samtal av Joakim som frågade om jag ville med på en liten halv expedition, om man ska kalla det. Vi visste inte så mycket om vad vi skulle. Vi hade aldrig egentligen paddlat kanot i några strömmande vatten. Fiska från båt och vi ska fiska här. Ja. Första gången jag höll ett flugspö var jag 15 år gammal. Pappa hade börjat flugfiska och tog med mig ut och jag fick testa på en brygga i en sjö utanför Falun. Jag hade inte en aning om vad jag höll på med. Stod och vevade bara och flängde med den linan fram och tillbaka och om du vet, det satt krokar i ansikten och överallt tror jag. Men sen så efter det så testade jag inte flugfisk igen först när jag var 25 och hade precis flyttat tillbaka till Falun efter bort en sväng utomlands. Men då fick jag låna hans klass 5 spö som det var då och så fick jag prova flugfiska. Och det var ju såklart, jag menar de hade väl 400 kilo regnbåg i en kärn som var 100 meter lång och 20 meter bred så att det var ju liksom nappgaranti när man var där. Man slutar ju inte. Jag la ju undan mitt haspelspö på en gång. Första fisken slår undan allting. Det var ingen idé. Jag tänker inte fortsätta. Jag fick sitt första flugspö. Man kanske var så här 10-12 år. Fick sina första harrar. Sen efter det här, då var man biten liksom. Då har det varit längre resor. Man åkte till mera liksom, flugfiskeställen, åar, älvar och sen efter det då är man helt fast. Det, är liksom, det finns inget fiske som går att mäta sig med flugfisket. Thank you.
Det börjar väl ganska bra, bra paddling. Runt hela? Typ 2 kilometer. Sen kommer vi in i en längre forssträcka med djuphålor och jättegrunt och det blev... Men det är lugnt. Det är lugnt. Vi höll på att ramla och tråckla oss mellan stenarna. Ja. Det är lite tidskrävande. Ja, ja. Ja, alltså den är ju väldigt varierande, alltså vattenterrängen här. Det kommer ju stora liksom flytande sträckor som är väldigt djupa och lugna. Och sen kan de smalna av till små som man ska säga att det är som en liten flaskhals och blir och rinner ner i små kurvor med täta steniga forsar. Oh, jävlar vad djupt. Där det kan ligga ett myller av jättestora stenar. Och gura allihop här. Där blir det en jävla fors där nere om den inte delar sig på två. Så när man går kan man ibland känna att man liksom är upp till midjan i vattnet samtidigt som man är på väg att gå in i en sten som är nästan alldeles under ytan. Så det är, man får passa sig, man får vara riktigt försiktig när man går. Och vattenkraften ska man inte heller underskatta, att man kan dras med när strömmen drar på liksom. Så ja, respekt för naturen och forsen så att man inte gör sig illa också. Så vi får verkligen ta det lugnt. Vi skyndar långsamt ner för forsen så att ingen skadar sig eller att det händer någonting. Är den här på sidan? Nu är den på väg att driva. Så, ping. Rätt som det är så blir det tvärdjupt. Vänta. Fy fan, det var typ 1,5 meter stål där under. Undrar vill det fan gå kanten här. Första forsarna, de första två som inte var så långa. Det var okej att gå, liksom. Stenarna var inte hala eller runda. Det var inte så strömt. Och man hade energi kvar och var liksom, man hade blicken framåt. Man tänkte snart kommer vi fram till något väldigt fint och väldigt bra. Men det visade sig att det var ju svårare än vad vi trodde det med att dra kanoterna. Nästa steg du tar kan vara 2 meter djup. Man ser liksom inte om man sätter fötterna. Så vadarbrallorna var ju till god hjälp. Jag har inte hållit mina visionvadare nu efter 10 år så ska jag fan köpa en trisslott alltså. Det tycker jag. Åh, oh, nu går det fort! Men vi hade knutit rep fram och bak på kanoten. För att vi skulle kunna släppa den lite grann och typ parera. Så vet du, det skulle gå lättare och smidigare att man slapp huka sig när det var jättegrunt och att man kunde liksom hålla i den lite grann om det drog iväg och så. Vi har haft bitvis riktigt fin paddling faktiskt i 2 kilometer. Där har bara varit lugnflyt, jättevacker miljö, berg i bakgrunden. Så att, nej, det har varit underbart. Men kantat med riktigt, riktigt tuffa sträckor. Det var ju typ inget fiske liksom, som var att tala om, utan det var ju upp med campet. Ganska dåligt väder, det hade varit varmt, det varit nordanvindar, väromslag.
vi kommit fram. Vi har slagit läger lite längre ner. Vi har börjat fiska nedströms här. Jag har fått en liten harp. Nu ska vi fiska oss ner mot lägret. Det är en större pool liksom. Vi ville prova här där vi har paddlat innan. Det såg så fint ut. Så nu ska vi bara fiska oss ner oss här efter kanten. Så får vi se om vi kan få någon större fisk. När vi var närmre liksom startpunkten där det är mer fiskat var bara små här. Jag fiskade med en röd tagg och fick bara smått liksom 10-5 cm. Arne fiskade nymf och upphäng och ja, ingenting egentligen och de andra inte heller. Så vi var ute och nymfa på kvällen men det hände ju liksom ingenting i grejerna utan vi var fyra stycken som testade. Jocke stod och körde torrt. Vi var två som stod och körde nymf och en annan som testade också och blandade lite men det hände ingenting. Första natten då blir det som vanligt när man kommer upp fem grabbar liksom då det blir lite för mycket vin, lite för mycket öl. Man somnar på en gång. Jag undrar. Jag undrar. Jag kände det var sen det kom det ett regn över natten. Det var ganska ihållande. Det höll på nästan hela dagen. Nästa dag så vi bestämde att vi skulle vänta tills regnet var över så inte utrustningen skulle bli blöt. Så vi låg i tältet och lyssnade på åskan och käka lunch och grejer. Men sen bröt regnet och molnet upp så då vad heter det, var vi ute och fiskade lite. Men det var jättedåligt fiske. Det var inga vak, ingenting som kläckte. Så vi bestämde för oss att åka vidare. Så du måste hoppa fram, eller jag vet inte fan hur vi ska kunna, det här är hur vingligt som helst. Varför är det så här vingligt för? Alltså den är ju skitdjup ner nu också tror jag. Ja, alltså det är för många i den här, det är för tungt lastat. Kjell, du får nog sitta i mitten på den röda. Ta emot nu. Men, det är 100 kilo för mycket i den här är det. För nu känner vi liksom att nu gäller det att ta sig till den platsen och så fort som möjligt. För vi vet att det kommer att vara krävande och tufft med paddlingen liksom. Så då blir det en ren resedag i kanot kan man säga. Fisket har ju liksom varit lite typ som sekundärt har det blivit för oss nu för att det är så mycket fokus som har hamnat på paddling med kanot eftersom vi har haft ganska törst färdväg längs med forsarna. Det har varit mycket sten, rammel, mycket gå ut och hålla i kanot och vandra längs med som har tagit väldigt mycket tid för oss. Så man kan säga att fokuset har skiftat från fiske till ren transport. Så nu har vi bestämt oss att vi bara ska ta oss ner så fort som möjligt. För kanotpaddlingen har tagit över allt annat. Liksom. Nu är det bara logistika grejer vi får lov att pyssla med.
fram till nästa kamp. Tag oss igenom ganska truff täng med knoterna. Men nu har vi hittat, det blir ett utlopp här i en sjö. Precis börjat fiska. Så att fisken är rakt ut på sjön just nu. Och där vakade precis en som är typ 20 meter vänster om min fluga här, så att de tar sig inåt. Men det är riktigt svårt att vada. Det är halkiga stenar och så är det dy emellan, så att man får hoppas att de tar sig närmare bara. Och nu ser man den här vaka ännu närmare. Är det en harr eller? Nej, det är fan en jävla sik. Är det en sik eller? Ja, jag tror det. Så längre vi kommer ner så känns det desto längre från vi är liksom, där det är mindre folk och fisketryck liksom, så har det blivit bara mycket bättre fiske. Mycket större, storleken har gått upp avsevärt liksom. Och det märker man nu här bara. Det är mycket större fisk som är upp och tar, och men det är häftigt alltså. Så vi rörde oss ner för älven och slet med kanoterna och letade liksom platser där vi skulle kunna fiska, och det har varit riktigt slitsamt. Så nu har vi äntligen hittat lite höljor här där man kan fiska torrt och där det är riktigt fint. Men det var trögt och det vakade ingenting, så att då valde jag att köra på nymf istället och guldskalle. Så då efter några kast i en liten nacke så äntligen så bara smalde till i spöt. Och då kände jag direkt att det var liksom, det var tungt. Man kan inte backa så kommer inte landet. Nej, jag kan inte göra det här. Han går inte på mig. Yes, ni tagit PB på harr. Jag vet inte, men bra över kilot i alla fall. Fin fena, kanske 1,3 kilo, någonstans 50 centimeter. Hoven är 60. Svårt att säga exakt, men ja. Riktig vese. Den ska få vila lite i vattnet här igen så att den får ta igen sig. Eftersom att det är varmt och sommar och så. Pluggfisket för mig är det här att du, det är liksom lite svårare. Lite väderstyrt. Regnar det eller regnar det inte? Är det högt eller lågt vatten? Vad är det för insekter som kläcker? Och får du en fisk så är liksom, det spelar ingen roll vad som har hänt innan. Allting försvinner. Det spelar nästan ingen roll vad det är för storlek. Har du fått jobba för det så är det jävligt. Det är som en vinst på en gång. Sen är det ju alltid naturupplevelsen som är hälften av det, så att säga. Nu har du tagit över lite, så nu är det ju 85% av det den här gången då. Ja, det var en ren njutning när vi kom ner till det lugna partiet, när man bara kunde sitta ner och paddla och njuta av naturen. Och sen så ja, blev det ju som det blev när efter 1,5 kilometer kom lika mycket strömmande vatten igen. Tog energin slut. Nu ser jag mest fram emot att komma ner till bilen.